Idag så är det dags för lite fotodraft. Jag vet att många vill se det. Så yes, det är dags för en till fotodraft här på kanalen. Så då är det ingen vanlig fotodraft. Ni har säkert sett i titeln och i thumbnailen att vi kommer köra lite blind fotodraft. Jag kommer måla för mina ögon. Så kommer jag bara bläddra igenom alla spelare och så välja dem. Så har vi ett helt lag så kommer vi kika hur laget kommer bli. Så om ni vill se mer fotodraft video kan du trycka på like-knappen. Och kom ihåg att just nu så kan man köpa mina tröjor och allt sånt där med Takuai på i beskrivningen med rabattkod på SPRING16 för 15% rabatt på sin köp. Och om ni, som ni ser på skärmen, som det är över hela skärmen, så är det nya produkter. Vi har en mugg, vi har en gympapåse, vi har långärmade t-shirts, baseball t-shirts till herr, även en långärmad tröja till barnstorlekar tror jag, varför, för det är väldigt efterfrågat. Så det finns i beskrivningen och just nu så är det 15% rabatt med rabattkoden SPRING16. Så nu kör vi igång, vi har draw 15 000 mynt som inträde. Så nu kör vi. Vad är det för formation? 4-2-3-1 är ju riktigt giftig. Och jag tror jag tar och kör med den. Kan få en bra kapten. Just det, jag måste hålla för mina ögon. Jag måste hålla för mina ögon. Jag hade glömt bort det. Ni vet vad det är för kapten. Vi bläddrar till höger. Vi bläddrar till vänster. Höger, vänster, höger, vänster. Och vi tar den här. Boom. Vilken kapten är det? Och det är Iniesta. En team of the year. Och det kommer bli riktigt kul för mig att se efterhand vilka spelare jag kunde ha fått och sånt där. Men vi tar anfallaren. Kom igen nu, kom igen. Jag ska inte snacka så mycket, då blir det jättelång video. Men vi bläddrar lite. Den, och det är en Kershakov. Kom igen, boom, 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 boom. Vi tar den. Oh, en Arnautovic, alltså Arnautovic. Och vi ser mittfältaren, let's go. Vad är det för någonting, vad är det för någonting? Jag tar andra spelaren, tredje. Okej, nu vet jag inte vilken spelare det är. Vi tar han. Oh, vi har lite kemi här med Iniesta. Lite kemi. Höger mitten. Let's go, let's go, let's go. Wow, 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 wow. Vi går till höger, vänster, höger, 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 vänster, höger. Bam! Oh, vi börjar få kemi. Wow, Vitolo, Iniesta och José Chalion. Alltså, det är lite kemi det här. Det vill säga mittfältan. Kom igen, kom igen, kom igen. Boom, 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 boom. Jag vet inte hur mycket jag bläddrar, men jag bara håller på här lite sambadans och bara bam. Vi får en Tras Horas, alltså vad fan. Det här ser ju riktigt bra ut. Va? Vänsterbacken nu. Alltså drömmen är ju en vänsterback från La Liga. Alltså det är helt sjukt. Kom igen, bläddra lite. Ja. Så där. Amen. Jag lovar, jag fuskar fan inte. Jag vet inte hur jag ska fuska, men vi har fått skitmånga La Liga. En spansk. Wow, vilket lag. Mitt backen nu, om jag får La Liga nu så är det Illuminati confirmed alltså. Alltså, jag kan inte få La Liga nu. Visst, jag kanske får det att välja, men jag kan inte välja han liksom. Ja, ni fattar, ni fattar. Vi tar den där spelaren, boom. Ah, det är okej, det är Rodolfo, men det är fortfarande lite kemi med Filipe Luis. Den här mitt backen då, kom igen. Det tar vi, och det är Bonucci. Högerbacken, let's go. Kan vi få Carvajal, Dani Alves eller någon från La Liga, hade varit riktigt jävla tasty. Vi tar den där spelaren, och det är Kusmin. Målvakten, så går vi till bänken och avbytarna. Bänken och avbytarna, det är för fan samma sak. Vi går till bänken och reserverna, eller avbytarna och reserverna. Men målvakten först. Kom igen nu, vad är det för målvakt? Vad är det för målvakt? Oj, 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 oj. Vad är det för målvakt? Och boom. Det är hon, jag tror att jag får en upgrade den här killen. Men själva starten är relativt nöjd med, alltså vi har väldigt många ligaspelare. Så det skulle vara jättekul att få det på reserven och sånt där också. Men vi går längst till höger och börjar med de lite roligare spelarna. Så nu kör vi första reserven. Kom igen, kan vi få någon Messi, Neymar eller något sånt där. Vi bläddrar, vi bläddrar, vi bläddrar, vi bläddrar. Och vi tar dig. Och det är trapp, kom igen nu. Vi måste få storspelare, vi har Iniesta. Vi måste ha en till storspelare, kom igen nu. Kom igen, boom. Vilken jävla storspelare Rafinha är, alltså. Han är riktigt jävla vass. Här då. Vi skippade på den. Åh, vi tar den. Tito, Tito, Tito. Kom igen. Kom igen, kom igen. Kan man ha spelare. Fan, kom igen. Det tar vi. Vi får Tevez. Okej, okay. Riktigt bra spelare om inte kommer kemi alls på striker. Han är riktigt vass i år där. Kom igen nu. Kom igen nu. Kom igen. Ge mig någonting bra. Ge mig någonting bra. Det tar vi, och det är Serna. Jag kollade lite tidigare, alltså så här, när jag tog bort det, så såg jag någonting blått. Jag tror jag såg någonting blått, jag kanske är helt ute och cyklar. Men vi tar den här spelaren, kom igen. Till Timotisen, kom igen nu. Är det klart? Vi tar ju sådär och bara bam.
Neymar! Yes, vi får en storspelare Neymar, men jag kan tänka mig. När vi har Neymar där så var det säkert typ Messi, Ronaldo, Bale och sånt där. Men jag är nöjd med Neymar, det är jag. Den här killen då. Den här killen då. Vem är det? Alltså jag ska inte låta så där, men alltså jag tror det är någon rare. Jag känner det på mig bara. Och vi väljer där, boom. Och det är Pjanic, Pjanic, okej, okay, okej. Okay. Snart till reserven av bänken klar, avbytarna. Vi har några spelare kvar. Vi kan ta en rackare nu, vi tar dig, boom. Och det är Modric! Modric, fy fan vad viktig! Jävlar vad viktig den där var. Sista backen, kom igen nu, sen tar vi sista målvakten. Kan vi hoppas på någon bra mittback. Vi har inte så bra mittback i den här ligan, men vi tar dig. Och det är Zuma, riktigt vass spelare, men inte från den här ligan som jag vill ha. Men det sista spelaren i laget, det är en målvakt. Så kom igen nu målvakt, kan jag få någonting bra? Kom igen, kom igen. Kan vi få en Diego Alves, en Navas eller någon sån där från La Liga? Så tar vi dig, som ger oss Lux som är från La Liga. Det är jävligt tasty. Men sen så varför våran backlinje, inte backlinje utan våran bänk och avbytande. Alltså vad är det med mig? Våran bänk och reserver är så där. Sen har vi våran startelva här. Jag ska ta och mixa runt lite och se hur bra kemi jag kan få. Så jag kommer tillbaka alldeles strax. Yes, detta är laget. Vi har 82 i kemi, 84 rated lag med en brasiliansk tränare. Och ja, som jag nämnde, att TV:s kommissionen som startar på, så det kommer han få göra. Och sen så ser vi att Bonucci, Rodolfo och Horn har inte någon kemi alls typ. Alltså Rodolfo har ju lite kemi med Filippo Lis, men det är fan inte mycket. Så det kommer kanske bli tufft, men det kunde ha varit värre. Nu kör vi och kollar om vi kan vinna match i draften. Kom igen, draft mot sådana. Har de 100 i kemi? Han har grymt lag från den här ligan. Det är Fegulis nya man of the match. Men det är Neymar, Suarez, Bale. Han har Naldo, Luis Gustavo. Lite en hybrid där, men det ser riktigt bra ut i det här laget. Alltså, han är svensk också. Han har draft trupp uppe i vänstra hörnet. Så det ska bli en liten kamp mellan han och mig från Sverige. Åh, oh, vilken jävla boll han lägger. Hemåt, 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 hemåt mot Suarez. Fan, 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 fan. Ohoho. Bra, bra. Tevez till en Iniesta. Nej, vad det får avslut. Är det straffen då? Nej. Vad fan fick jag få upp ner på att det var straff? Jag såg oss för honom spelare ute. Vem är det? Det är Tevez. Tevez, du kan panga. Det vet jag. Tevez pangar alltså. Bra Modric. Åh, perfekt. Tevez kan inte vara offside. Vi skjuter. Och det är 1-0. Tevez på dålig kemi. Alltså vilken jävla raket. 1-0 i 40 minuter. Perfekt pass här. Och så Tevez. Men jävla sjuk högerslägga i högerkryss. 1-0, fy fan vad skönt. Bra, kan det bli en till kasse bara efter 2 minuter? Det är Tevez igen. Vi avlossar, okej. Okay. Trasoras till Neymar. Neymar, Neymar gör 2-0. Fy fan, det var riktigt synd. Det var Trasoras och Neymar. 2-0 i slutet av första halvlek. Fy fan vad underbart. Där har alltid satsen. Jag har 61% bollinnehav och killen jag möter har 39. Jag dominerar totalt. Jag leder med 2-0. Det känns jävligt skönt och stabilt. Jag kommer göra ett byte nu i varje fall och byta in Zuma istället för Rodolfo. Jag känner att Rodolfo är lite för seg och jag vet att Zuma är riktigt beast. Så nu kör vi andra halvlek. Let's go. Boom, boom, Neymar. Vi tar lågt inlägg. Åh, Modric nickar automatiskt. Jag styrde Vitolo in i boxen. Modric nickar automatiskt 3-0. Vi måste se på det igen. Det var inte jag som nickar Modric. Woho. Det är bra, det är bra. Iniesta testar skottet. Och det var ju plockpotatis. Där var så domarna. Vi vinner golfmatchen med 3-0. Det är helt sjukt vad vi slaktar den här killen. Tevez är riktigt, riktigt giftig. Och det är typ andra gången jag testar han. Han är grym fast inte han har fullt i kemi. Men vi ser att det är Trasoras som blir med åt match. Jag tycker han förtjänar verkligen. Han gjorde det riktigt bra. Han gjorde någon assist och sådär. Men det är Modric, Tevez och Neymar med mål. Det är typ nyckelpersonerna, nyckelspelarna i den här truppen. Vi får 700 mynt och jag måste bara kika statsen. Hur de såg ut. Jag har 10 skott, han har 4 skott. Och det blev lite jämnare andra halvveckan. Men han hade fortfarande total dominans. Och vi tog hem det med 3-0. Så om ni vill se fortsättning på den här draften, kan du trycka på like-knappen. Och vi får över 800 likes. Vet ni, vi ser mer draft med lite twist och sånt där. Och så 800 likes, vet ni att ni vill se avsnitt 2 utav draften. När vi ska försöka ta oss till final och vinna. Vi är alltså i kvartsfinal om vi skulle köra till en till episod. Men som sagt, över 800 likes, vet ni att ni vill ha mer draft-grejer på kanalen. Och skriv ner i kommentarsfältet om ni har något förslag på vilka draft twister jag skulle kunna göra. Jag har redan gjort de snabbaste, de långsammaste och de högst ratade har jag gjort. Och sen nu blindfold draft. Så kommentera ni gärna för så får ni ha det så jättebra. Nej, en till sak innan jag avslutar. Att nu så är
Vårat UF-företag up and running. Man kan nu köpa de här stickerserna. Så nu går det att köpa. Det var lite problem med betalningen tidigare. Vi har problem med våran bank och sånt där. Men ni kan köpa det. Vi har länk till Facebook-sida och Instagram. En i beskrivningen sen. Även en mail ni ska kontakta oss om ni vill köpa. Så yes, det var allt. Så tack för mig. Så får ni ha det så jättebra. Så hörs vi sen. Hej.